inblicken återstår. Nå, jag berättar alltså vidare. Var var jag nu? Vederbörande tjänsteman på B-avdelningen alltså. En för sin samvetsgrannhet, mycket känd man förresten. Han var inte nöjd med vårt svar, utan det utspanns i en vidlyftig korrespondens. Där vi förbesågs länge att den första skrivelsen inte alls utgått från avdelning B, utan från en annan avdelning, avdelning A. Nå, på detta stadium gick ärendet till högre instans som remitterade det till de kontrollerande myndigheterna, vilka i sin tur tillsatte en utredning, vilken slutligen upptäckte felet. Ja, så kunde vi andas ut. Föreställer därför min besvikelse när ni efter hela sakens lyckliga avslutning plötsligt dyker upp och det hela ser ut att börja från början igen. Ja, ser ni att jag så vitt på mig ankommer är fast besluten att inte till något pris låta detta ske. Det kanske ni förstår. Ni glömmer en sak. Klams brev som jag visade er. Jag är redan anställd som lantmätare. Ja, ser ni, Klams brev, det är värdefullt. Underskriften förefaller äkta. Men någon ämbetsskrivelse är det inte, utan ett privat brev. Ja, det framgår ju tydligt av överskriften. Högt ärade herr lantmätare. Allt som allt så betyder brevet ingenting annat än att Klam personligen har för avsikt att intressera sig för er. Ja, i den händelse ni skulle upptas i herrskaplig tjänst. Jag är alltså inte anställd. Man har lockat hit mig och nu hotar man att kasta ut mig. Vad sa ni? Man har lockat hit mig. Lockat hit? Hade ni följt min redogörelse lite bättre, då borde ni förstå att frågan om er kallelse är mer invecklad än så. Vem skulle våga kasta ut er? Ingen här håller er kvar, men det är därför inte tal om någon utkastning. Jag ska räkna upp en del av det som håller mig kvar här. De uppoffringar jag gjorde för att komma iväg hemifrån, den långa, besvärliga resan, min fullkomliga medellöshet och sist men inte minst, min fästmö som är härifrån. Ja, Frida. Ja, jag vet. Men Frida kommer att följa er vart ni vill. Och vad det övriga beträffar så får vi ta det under övervägande. Ja, jag ska ta kontakt med slottet och eventuellt meddela er. Är vi överens? Nej, absolut inte. Men jag vill inte ha några nådegåvor från slottet utan bara min rätt. Aj, vad det stack till i benet igen. Mitzi, vi måste byta omslag. Sluta upp med det där nu. Ja, då rekommenderar jag mig. Hurra! Vi fick ihop skåptör! Hurra! Vi fick ihop den! När jag kom tillbaka till värdshuset stod värden utanför och väntade på mig. Han frågade på sitt försagda sätt om jag redan fått en ny bostad. Hans fru var så olycklig för min skull, fick jag veta. Kunde inte arbeta. Låg bara i sängen och suckade och jämrade sig. Han bad mig gå in till henne. Redan i köket, där tre eller fyra pigor, den ena långt från den andra, bokstavligen stelnade mitt i sina sysslor, när de fick se mig, hörde man värdinnans suckan. Hon låg inne i en avbalkning utan fönster, skild från köket av en tunn brevvägg. Där fanns plats bara för en stor äkta säng och ett skåp. Sängen hade placerats så att man därför kunde se hela köket och övervaka arbetet. Däremot var det knappt möjligt att se någonting från köket och in i avbalkningen. Där var det alldeles mörkt. Bara de vinröda sängkläderna skingrade fram lite grann. Först när man var inkommen och ögonen vant sig, urskilde man detaljer. Äntligen. Ni skulle inte ha låtit mig vänta så länge. Men fru Kreutzelhofer har ju inte sänt bud på mig. Däremot hörde jag av er man att ni undrade hur det blev med min nya bostad. Ja, det får stå för hans räkning. Jag har just varit ihop hos honom. Första kvällen när jag inte ville ha er här, då höll han er kvar. Men nu när jag är lycklig över att ni bor här, ska han ha iväg er. Så är han alltid.
Fru Kreutzelhofer har alltså till den grad ändrat mening om mig. På ett par, tre timmar. Jag har inte ändrat mening. Räck mig er hand. Så. Och nu ska ni lova mig att vara fullkomligt uppriktig. Det ska jag också vara mot er. Ja, utmärkt. Men vem ska börja? Jag. Se på det här fotot. Ja, det är lite blekt. Illa åtgången. Det är brutet här så tvärs. Foton blir gärna såna när man bär dem på sig år efter år. Det är en ung man. Det var en grannpojk. Jag såg honom bara flyktigt en enda gång. Jag kommer aldrig att glömma honom. Det var den budbärare som första gången kallade mig till Klamm. Ja, jag förstår. Den här sjalen är också från Klamm. Den och min lilla nattmössa. Fotot och sjalen och den är de minnen jag har av honom. Det är inte mycket, kanske ni tycker. Men utan dem hade jag inte kunnat hålla ut här så länge. Frida som sällskapat med Klamm så länge har inte en enda sak som minne. Jag däremot som var hos honom bara 3 gånger. Sen lät han inte kalla på mig mer. Jag vet inte varför. Jag tog liksom i föraning om min tids korthet med mig de här minnena. Det är klart att sånt måste man tänka på. Klamm själv ger inte bort någonting. Men om man ser någonting ligga framme där borta som man tycker passar, så kan man be att få det. Se hur pass länge sedan var du där? 20 år. Mycket över 20 år. Så länge blir man alltså Klamm trogen. Ja, men förstår ni då inte, fru Kreutzelhofer, att sådana där bekännelser gör mig allvarligt bekymrad när jag tänker på mitt blivande äktenskap? Jag talar om mitt och ni tänker på ert. Ja, men det ligger ju nära till hans. Var snäll och förklara för mig, fru Kreutzelhofer, hur jag i mitt äktenskap ska kunna stå ut med en så avskyvärd trohet mot Klamm. Förutsatt att Frida nu är lik er även i det. Avskyvärd trohet? Ni kallar det trohet? Min man är jag trogen. Men Klamm. Klamm? Ja, jag måste säga. Gjorde han mig inte en gång till sin älskarinna? Kan jag någonsin förlora den ställningen? Och så frågar ni hur ni ska stå ut med det hos Frida. Vem tror ni att ni är? Min man, det erkännandet måste jag ge honom, har aldrig resonerat så futtigt. Så? 3 gånger lät han kalla på mig. Någon fjärde blev det inte. Jag vet inte vem man ska kalla olyckligast. Mig den gången eller Frida nu, som så självsvåldigt sprungit ifrån honom och ännu liksom inte riktigt fattar vad hon gjort. Jag var fylld av det som hände mig. Ständigt frågade jag mig varför, varför. Och när jag kort därefter gifte mig med Hans, vad kunde jag tala med honom om annat än det? Om dagen hade vi inte tid. Vi övertog det här värdshuset i eländigt skick och måste försöka få det på fötter. Men om natt. I åratal handlade våra nattliga samtal bara om Klamm och hans sinnesändring. Och när min man somnade ifrån väckte jag honom och vi talade vidare. Med er tillåtelse ska jag komma med en mycket grov fråga. Hur lärde ni känna er man och hur kom det här värdshuset till er? Ni tror möjligen något så vansinnigt som att Klamm skulle ha gett mig Hans till man, bara för att det inte skulle bli särskilt svårt för mig att komma till honom om han längre fram skickade efter mig. Så. Var finns den man, tror ni, som kunnat hindra mig att rusa till Klamm ifall han givit mig tecken? Nej, där tar ni fel. När Klamm klipper av så är det avklippt. Jag tror inte det. Men låt mig säga så här. Välsignelsen fanns över er. Men ni begriper inte på att hämta ner den. Vad var det då vi försummade? Att fråga Klamm. Då är vi alltså framme hos er igen. Ja, men sitter vi inte i samma båt? Dessutom bråskar saken. Det gick nämligen illa för mig hos kommunalordföranden. Den har väl ingenting att säga till om. Nåja, jag ska genom mina förbindelser söka utverka att ni får tala med Klamm. Men då ska ni inte företa något på egen hand under tiden. Ja, det kan jag inte lova. Vad vill du där? Det är besök. Lantmätaren har besök. Skollärare. Han sitter där uppe. Jaså. Ni kan inte lova.
Ja, gör som ni vill. Och skyller själv. Nej, nej, nej. Det här duger inte ifall gästerna ska få någon middag idag. Ge mig klänningen. Jag kommer som lantmätaren förstår på uppdrag av kommunalordföranden. Lantmätaren var ohövlig mot honom. Jag vet att jag skulle ha varit ohövlig. Men det är riktigt att jag hade annat att tänka på än mitt uppträdande. Det var min existens det var fråga om. Som ett skamligt tjänstemannavälde vill till livs. Har ordföranden beklagat sig över mig? För vem skulle han ha beklagat sig? Och även om det funnits någon, tror ni att han någonsin skulle ha gjort det? Jag har bara satt upp ett litet protokoll över ett samtal efter hans diktamen. Det berättar tillräckligt om herr ordförandens älskvärdhet och om arten av ett svar. Ett protokoll? Uppsatt efteråt? I min frånvaro av en som inte ens var med? Det var inte dåligt. Nöja, det sätts upp bara för ordningens skull. Här håller vi strängt på den, nämligen. Hur som helst så föreligger det nu. Och det talar inte till er favör. Ja, låt det föreligga. Är det för att meddela mig det som ni har kom? Nej, men jag är ingen maskin och jag kan inte låta bli att säga er min mening. Mitt uppdrag däremot är ett nytt bevis på herr ordförandens välvilja. I avvaktan på de grävliga myndigheternas avgörande erbjuder han er tills vidare anställning som vaktmästare i skolan. Ja, gentilt. Men i vilket fall man räknar med mig? Jag gjorde mina invändningar. Skolan är visserligen dåligt hållen, men någon vaktmästare har hittills inte behövts. Vidare finns i skolhuset allt som allt två större rum där det undervisas. Varför vaktmästaren och hans familj blir tvungna att omväxlande hålla till, tvätta och laga mat i det som råkar vara ledigt. Det kommer inte att öka renligheten. Förlåt, kom, men jag måste få tala med dig. Ja, kom du, Frida. Med den här är jag färdig. Kan du tänka dig? Man erbjuder mig en skolvaktmästarbefattning. Magistern gör sig onödiga bekymmer. Jag har ingen tanke på att ta den där sysslan. Avböjer utan förbehåll, gift. Nej. Åh, nej, gå inte, magistern. Vänta ett litet ögonblick medan jag säger ett ord till min man. Aha. Värdinnan är ursinnig. Inte en dag till vill hon ha dig kvar i huset. Men vad har du gjort nu? Nyss. Du har lockat ur henne en massa intimiteter. Och mest förargade henne att hon gått med på ett samtal med Klamme utan att du visat dig tacksammare för det. Vad du gör, säg inte nej till anbudet. Du får andrum och hinse dig om efter något annat. Ja, han där. Han där skulle bli min överordnade. Tänk dig det. Men du kan ju stanna. Det kör hon ju inte ut. Jag följer dig i vått och torrt. Vart du vill. Men situationen kan bli en helt annan för mig. Kanske redan i eftermiddag. Stanna därför du åtminstone. Själv får jag aldrig tag på ett logi. Om inte annars så hos Barra. Åh, inte det. Lova mig att inte tala mer om de där människorna. Och det kan jag säga dig. Att får du inte redan idag ett gynnsamt besked från slottet så vill ingen anständig människa i byn hysa dig. Kan du verkligen begära att jag ska ligga här och sova i ett varmt rum och veta att du irrar omkring där ute i natten och kyla? Ja, då återstår inget annat än att tacka jag. Jaha, magister, nu är vi överens. Vi tar platsen. Gott. Men det är lantmätaren som är erbjuden platsen. Han måste själv bestämma. Ja visst, han tar platsen. Inte sant, K? Jo visst. Hur blir det med lönen? Ja, en månads provtjänstgöring. Sen får vi se. Det blir hårt för oss. Gifta oss nästan utan pengar. Sätta bo på ingenting. Men om vi vänder oss till kommun och bad dem att nu genast betala ut ett litet förskott. Vad tror ni om det? En sån framställning skulle tas upp till behandling bara om jag tillstyrkte den. Och det tänker jag inte göra. God middag. Medhjälparna får hjälpa dig med flyttningen. Hör du? Redan kommer pigorna klampande i trapporna med sitt pick och pack för att ta rummet i besittning igen. Vet du vart jag går? Ja. Nu hindrar du mig inte längre. Du kommer att möta så många hinder. Vad skulle mina ord betyda? Jag väntar. Skolhuset. När jag kom ut hade det förstås redan börjat skymma och jag skyndade av stad. Slottet låg öde som alltid. Jag hade hittills aldrig sett minsta tecken till liv där uppe. Kanske var det heller inte möjligt att urskilja någonting på så långt håll. Och ändå envisades ögonen att spana.
vill inte ge sig till tåls med stillhet. Ibland hade jag tyckt att jag såg någon som i all sjöns ro satt där uppe och stirrade ut i rymden. Inte på något sätt försänkt i tankar och därmed avskuren från allt, utan fritt och obekymrat och ändå naturligtvis medveten om att han var iakttagen, fast det liksom inte det ringaste störde hans ro. Det intrycket blev idag ändå starkare i den tidiga skymningen. Ju längre man blickade dit upp, desto mindre urskilde man, desto djupare sjönk allt i dunkel. Herrenhof låg fortfarande oupplyst. Utanför stod en förspänd slede, kusken sov. Just som jag kom fram öppnades ett fönster i övervåningen och en tjock, sletrakad herre böjdes ut. Min hälsning besvarade han inte med minsta nyck. Varken i förstugan eller i skänkstugan stötte jag på en människa. Lukten av nattståndet öl var ändå värre än sist. Jag gick raka vägen fram till den dörr genom vilken jag förra gången hade betraktat Klamm. Tryckte försiktigt ner handtaget, men den var låst. Jag försökte känna mig fram till det ställe där titthålet var, men mot titthålet svarade tydligen också en propp. Och den var så fint inpassad att jag letade förgäves. Jag strök eld på en tändsticka. I vinkeln mellan dörren och disken stod värd. Han bukade sig. Åh, hällan, metern. Ja, jag tror det har blivit lite för skumt här. Tänd, fröken Pepi. Varför skaffar du säran? Har Frida glömt något? Ja, inne i det här rummet. En bordduk, en vit, stickad. Ett vackert arbete vill jag minnas, men där i rummet finns det nog inte. Men Frida trodde det. Men där kanske bor någon? Nej då, där bor ingen. Det är herrummet. Det är där herrarna äter och dricker. Ja, det vill säga, det är avsett för det, men i allmänhet stannar de ju kvar på sina rum. Ja, om jag visste att ingen vore där så skulle jag gärna vilja gå in och leta efter duken. Men man kan ju inte vara säker. Ja, Klamm till exempel brukar ju sitta där inne. Nej, Klamm är inte där. Hör ni inte släden? Det är han som far. Landsvägen var bäckmörk. Och blåsten hård. Men på långt håll såg jag två vaggande ljus komma emot mig. Upplivad skyndade jag dem till mötes. Men det var bara medhjälparna med lyktor, utsända av Frida. Det kändes som en besvikelse. Men fram ur mörkret mellan dem steg Barnabas. Barnabas, kommer du till mig? Till dig, med ett brev från Klamm. Ett brev från Klamm? Lys. Till herr lantmätaren i Brovärdshuset. Det lantmäteriförrättningar ni hittills utfört har mitt fulla gillande. Även medhjälparnas arbeten är värda beröm. Ni förstår er gott på att hålla dem i verksamhet. Släpp inte efter i ert nit. För arbetena till ett gott slut. Ett avbrott skulle gräma mig. Varför övrigt vid gott mod? Avlöningsfrågan ska med snarast avgöras. Jag ska inte förlora er ursikt. Hurra! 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 Tid! Och tysta! Det här är ett missförstånd, Barnabas. Jag förstår inte. Ja, men läs själv, Barnabas, vad direktören för 10:e kansliet skriver till mig. Han är ju fel underrättad. Jag utför ju inget lantmäteriarbete. Och vad medhjälparna är värda, det vet du själv. Det arbete jag inte utför kan jag väl inte avbryta. Herr Klamms grämelse kan jag inte väcka och vid gott mod kan jag inte vara. Jag ska framföra det. Och det som herrn uppdrog upp med sist ska jag också framföra. Har du inte uträttat det än? Ja, men har du inte varit på slottet? Jag fick lov att hjälpa min far med arbetet. Han är gammal och trött och har så mycket skor att laga. Men nu ska jag nog snart dit upp igen. Detta är otroligt. Du ska snart dit upp, säger du. Det var inte ond på mig, herrn. Nej, jag orkar inte bli ond på dig. Men jag börjar bli orolig för mig själv. Hör nu på vad du har att göra. Du ska överbringa ett budskap. Ett helt kort budskap. Lantmätare K ber direktör Klamm om ett personligt samtal. Han kommer att fatta sig helt kort. Han tror att han ska kunna klara det med 10 ord.
Du framför dig imorgon till Klamm själv, får svaret från Klamm själv. Allt samma senast imorgon, redan imorgon förmiddag. Vill du det? Jag ska göra mitt bästa, men det gör jag alltid. Ja, det är bra. Det är bra, då ska vi inte tala mer om det. En dag därpå dröjde Barnabas. För att slippa ta emot honom i Fridas närvaro hade jag skottat snö ut i trädgården. Och när arbetet var färdigt dröjde jag mig kvar ännu en stund. Men Barnabas kom inte. För Fridas skull hade jag heller inte velat gå hem till honom och höra efter. Nu var jag så nöd och tvungen. Men jag skulle bara stanna där ett ögonblick. Bara sticka in huvudet och höra mig för. Jag ryckte upp dörren med andan i halsen och frågade efter Barnabas. Vem är det? Åh, är det lantmätaren? Kom in. Det är Amalia, Olgas syster om ni minns. Jag var tvungen att gå och lägga mig för en stund sedan, jag är lite överansträngd. Olga är ute på gården, hugger vi. Ja, det var så. Som sagt, om Barnabas... Han är säkert snart här. Han stannar aldrig på slottet över natten. Men sitt ner. Ni vill väl tala med Olga? Jag kan inte stanna längre. Min fästmö väntar på mig där hemma. Det visste jag inte om. Vem är det? Nej, det är Frida som var på Herrenhof. Jag gjorde hennes bekantskap den kvällen jag var här. Jag var mycket emot att ni fick följa med dit. Vet Olga om det? Ja, hon har ju sett oss tillsammans. Jag tror Olga älskar er. Inte för att hon säger något, men kärlek röjer sig ju alltid ändå. Ni känner ju själv dragen till henne. Kommer hit och låtsas som ni vill tala med Barnabas. Och så är det Olga besöket gäller. Men nu när jag vet det behöver ni inte ta det så högtidligt och kan gott komma oftare. Jag nämnde något om att jag var förlovad. Ja, ja. Här har ni förresten Olga med veden. Nej, se. Hur har du det med Frida? Ja, hon har följt upp. Vi har ju flyttat in i skolan. Kom och hälsa på någon gång. Nej, visst. Gärna. Intressant, Olga. Det tackar vi väl jag till. Ja, jag är ledsen. Jag tänkte mig inte för det var mer ett uttryck för mina personliga känslor. Jag glömde ju bort fiendskapen mellan Frida och er familj. Det är nog inte så allvarligt med den. Frida hoppar ju bara efter den allmänna inställningen. Skynda dig nu hem till er fest, men jag ser att ni har bråttom. Och nu får ni ursäkta att jag måste stiga upp och tänka på att mina föräldrar får mat. Du ser så fundersam ut. Är det så roligt? Jag är bara lycklig för att du är här. Det är inte svartsjuk? Nej. Det känns underbart. Märkte du att Amalia tog åt sig hela hyggligheten? Ja, för att hon är både det ena och det andra, men precis hygglig skulle jag inte kalla henne. Egentligen var det ju avsett för dig. Men... Amalia är en stolt flicka som personligen tar åt sig allt som sägs när hon är närvarande. Om man låter henne gärna göra det. Men det är sant. Det är sannare än du tror. Hon är yngre än jag. Yngre också än Barnabas. Men det är hon som bestämmer här i familjen, på gott och ont. Men så har hon också större börda att bära än vi andra, både av ont och gott. Tycker du inte hon verkar ovanligt förståndig? Ovanligt olycklig, det är vad jag tycker hon verkar. Har inte Frida berättat någonting för dig om oss? Nej, ingenting bestämt. Men bara ett namn gör henne upprörd. Och värdinnan har heller ingenting berättat? Nej, ingenting. Och ingen annan heller? Ingen. Naturligtvis. Alla vet någonting om oss. Ja, antingen sanningen eller åtminstone någonting de hört eller själva hittat på. Men direkt berättar det ingen som vill. Ja, det är rätt. Det är svårt att få fram det till och med tillsammans med dig. När du har hört det kanske du går din väg och inte vill veta av oss mer. Vill du överhuvudtaget få veta det? Varför frågar du det? Om det är nödvändigt vill jag få veta det. Nu kommer du bli indragen i våra angelägenheter. Oskyldig. Inte mycket skyldigare än Barnabas. Ja, berätta det fort, jag är inte rädd. Förresten låter det mycket banalt. Man förstår inte strax varför det har så stor betydelse. Det var på morgonen efter en fest i brandskyddsföreningen. Det är flera år sedan. Det kom en budbärare till Amalia med ett brev från en tjänsteman som hade sett henne på festen. Ingen kärleksbrev. Det fanns inte ett smeksamt ord. Det var bara kort och gement. En uppmaning att komma till Herrenhof, och det omedelbart, för om en halvtimme skulle han resa. Och det lagade hit genast annars...
Amalia rev sönder brevet och kastade bitarna i ansiktet på budbäraren. Det var någonting oerhört. Varken förr eller senare har det hänt att en tjänsteman från slottet har blivit avvisad. Det är alltså tjänstemännen. Sådana exemplar finner man bland dem. När herrarna stiger upp från skrivbordet så är de sådana. De finner sig inte tillrätta i världen. Med rena distraktionen så säger de då det grövsta ting. Brevet till Amalia kan ju ha varit nedkastat på pappret i andra tankar. I fullständig ringaktning för det som verkligen skrevs. Vad vet vi om herrarnas tankar? Klam, som det var mycket grov, kommenderar bara till sig en den ena, en den andra och skickar sen iväg dem på samma sätt. Den här satte sig i alla fall ner och skrev i sin vackra tjänstemannapiktur ett visserligen avskyvärt brev. Ja, du får mig att häpna. Allt ursäkt, allt slätar du över. Ja, för vem är jag? Men det ska du strax få veta. Du kommer att göra det ännu häpnare. Emellertid. Sen dess har det bara gått ut för oss. Ja, jag förstår. Förföljelser från slottet. Från slottet? Inte alls. Slottet har aldrig låtsats om något. Slottet har väl lika lite känning av som förut. Nej. Folk tog sig bara ifrån oss. Det aktade sig för att ha något med oss att göra. Våra kunder gick till gesällen som öppnade eget. Far och mor tynade bort som skuggor. Har du sett dem? Barnabas var för ung för att tjäna något. Nu har han lärt sig till skomakeri och får det arbete mor före detta gesällen inte tycker lönar sig. Jag var äldst. Allt hängde på mig. Och så gick jag till Herrenhof. Den kvällen jag följde dig dit. Ja, jag skulle inte hämta öl. Jag hade tjänst. Sen 2 år tillbaka, minst 2 gånger i veckan, så tillbringar jag natten i stallet tillsammans med vaktmästeriet och de andra passopperna. Tack, det räcker. Förakta mig om du vill. Jag ångrar inte vad jag har gjort. Vad jag uppnådde i Herrenhof var också en viss förbindelse med slottet. Genom vaktmästarna? Genom dem. Jag är numera bekant med nästan alla herrarnas vaktmästare. Och på slottet är de nästan ännu svåråtkomligare än herrarna själva. Ja, kanske med rätta. Kanske är de själva verket högre än många tjänstemän. Som vi talar för det. De arbetar mindre. Och det ska, säger Barnabas, vara en underbar syn att se dessa utvalda, stora, starka män långsamt skrida fram genom korridorerna. Barnabas smyger alltid omkring i deras närhet. Ja, det vill säga i de ytterkanslierna. Men innanför dem ligger nya och åter nya kanslier med ännu högre tjänstemän. Och dit kommer han inte. Han är underställd Klam personligen. Men ibland frågar han sig om Klam är Klam. Eller bara någon lägre tjänsteman som är lik Klam och blir tagen för Klam. Ja, men om han är anställd på slottet, varför är han inte dagligen på slottet? Det är här som du kommer in i vårt liv. Jag? Barnabas är inte anställd på slottet. Inte officiellt. På Herrenhof har jag fått veta åtskilligt om hur man på omvägar utan den svåra i åratal utdragna upptagningsproceduren kan komma i tjänst där. Utan rättigheter eller skyldigheter. Utan lön. Man är inte anställd. Men man kan få ett uppdrag. En anställd är plötsligt inte till hands. Man skyndar till. Och man har tagit det första viktiga steget närmare målet. Men bestackars Barnabas drog det ut på tiden. Vaktmästars slödret svek mig fullkomligt. För en vecka sen kom du. Och samma kväll kom Barnabas hem gråtande av glädje. Med ett brev som skulle framlämnas till dig. Det första uppdraget han hade fått hittills. Ja, det värmer mig i hjärtat att höra dig. Jag är lika glad som du. Vad du är tapper och uppoffrande. Omtänksam och klok. Det är han. Nej, det är inte Barnabas. Vem är det? Lantmätaren känner inte igen mig. Det är Jeremias, er gamla medhjälpare. Du är inte lik? Nej, det är för att jag är ensam. När jag är ensam med den glada ungdomens impuls. Har du Arthur då? Ja. Arthur, den lilla älsklingen,
Han har slutat tjänsten. Men ni var ju också en smula sträv och hård emot oss. Den ömtåliga själen stod inte ut med det. Han är tillbaka på slottet. Han har lagt in klagomål och sagt upp oss. Men du kom ju och söker mig precis som du var kvar i tjänsten. Nej. Nej, nej, nej. Nej, jag gick bara för att lugna Frida. Det anade henne att ni stuckit iväg till den här jäntan. Och det gjorde henne väldigt ledsen. Jag är inte så mycket för förlusten, men för sättet. Jag besvärar dig inte. Jag går hem nu och ska förklara allt. Olga, du kan hälsa Barnabas att jag väntar honom i skolhuset. Där hittar ni. Det var väl ingen mening för henne att gifta sig med er. Ni som aldrig förstått att rätt värdera vad hon vill att offra för er. Hon är tillbaka på Herrenhof. Och du själv? Ja, jag har tagit plats som rumskypare. Och jag kom hit för att konstatera faktum, så att inte den goda själen ska behöva gå och plågas med att hon handlat orätt. Under samma tak? Ja. Då börjar jag förstå. Kan du tänka dig det, Olga? Att den där i natt, när han trodde att jag sov, kom krypande mot Fridas madrass, fast han sen fick bråttom tillbaka. Vi är barndomsvänner. Ja, det var ju också en anledning. Barnabas? Äntligen! Lantmätaren! Lantmätaren! Ja. Jag har lyckats! Jag har lyckats! Du har framfört min anhållan till här. Va? Nej, det gick inte. Jag trängde mig på honom gång på gång. Han låtsas inte ens se mig. Till slut gick jag därifrån. Men då är ju... Då såg jag en herre komma genom de bortre korridorerna. Det var Erlanger. En av Klams första sekreterare. Han kände strax igen mig. Han känner igen varenda människa. Du är bekant med lantmätaren, sa han. Jag kör till Herrenhof nu. Lantmätaren ska söka upp mig där. Jag bor på rum nummer 15. Men genast. Jag har bara ett par sammanträffande där borta och klockan 5 får jag hem. Säg honom att det är viktigt. Ja, stopp där, Jeremias. Tänkte du läppa iväg? Vill du komma före till Erlanger? Eller var det längtan efter Frida? Jag längtar inte mindre, så vi kan hålla genast i. Tysta! De första som får tillträde hos herr sekreterare Erlanger är Gerstecker och K. Är dessa båda här? Ja. Ja. Bra, följ vaktmästaren här då. Ja, men då ska ni inte låta den där karen slinka iväg före. Hejdå honom. Jag är rumskypare här. Kila iväg du bara och sköt det du ska. Jag protesterar. Ja, det gör ni alltid. Förra gången vill ni inte bli förhörd, men nu tränger det på, va? Mars, 2 steg efter vaktmästaren. Vi gick över farstun och in i den låga, lite sluttande gången. I de övre våningarna bodde tydligen bara de högre tjänstemännen. Sekreterarna däremot längs korridoren, även Erlanger, fast han var en av de högsta bland dem. Det var knappt man kunde gå upprätt i gången. På sidorna låg dörrarna tätt, tätt. Väggarna nådde inte helt upp till taket, antagligen för ventilationens skull. För de små rummen här i den trånga källaraktiga gången hade säkert inga fönster. Slutligen stod vi framför en dörr som inte var annorlunda än de övriga, men... Där bakom bodde lika fullt Erlanger, om man fick tro vaktmästaren. Han lät sig lyftas upp på Gerstekers breda axlar och tittade inom öppningen ner i rummet. Jo, Erlanger var där, men han låg på sängen och sov. Med kläderna på, en försiktighetsåtgärd ifall han skulle sova för länge och måste rusa. Gerstecker svor till och gick. Men jag tänkte inte jobb. När han vaknar ringer han. När han vaknar ringer han, sa jag om och om för mig själv. Då såg jag Frida långt bort i en krökning av gången med en kopp i handen. Jag sprang dit, grep henne i axlarna. Så skeden skramlade, tog liksom på nytt min egodel i besittning, men hon stod still. Vad vill du? Gå du till dina läckerbitar, du kommer raka vägen ifrån dem. Jag trodde du var i skänkstugan. Ja, du tror inte att jag är på rummen. Världen tog med glädje tillbaka med skänken, det kan jag tala om för dig. Det var bara det att det var för min skull du lämnade den. Och nu när vi när som helst ska gifta oss så går det tillbaka dit. Det kommer inte att bli något bröllop. För att jag har varit otrogen. Just det. Ja, men det har jag ju inte varit. Jag gick dit för vår gemensamma framtids skull. Då vet du inte vad som menas med trohet. Att du överhuvudtaget går på besök i den familjen och kommer tillbaka med den rumslukten i kläderna. Bara det är för mig en skam. Du springer från skolan utan att säga ett ord. Du stannar hos dem halva natten. Nej, låt oss tala om något annat.
Ja, låt oss tala om Jeremias. Är det inte egentligen jag som skulle komma med förebråelser? Och ändå gör jag inga förebråelser. Ja, det är bra. Nu får du ursäkta. Jag har bråttom. Var ska du gå? Till mitt rum. Nej, nej, du ska inte följa med. Han är där. Nåja, han är där. Han ligger i min säng. Han förkylde sig i natt i skolhuset. Han fryser. Bor redan ihop. Vi flydde hit. Världen uppskattar honom. De kan inte få en bättre rumskypare. Han bor inte hos mig. Vi delar våra rum. Och så skulle allt vara klart och vi kunde säga till varann nu. Du kunde gå till din Jeremias, som förstås förkylde sig vid den nattliga framstöten mot din madrass, och som du väl lämnat ensam allt för länge redan. Och jag finge vända ensam tillbaka till skolan. Eller eftersom jag utan dig ingenting har att göra där, gå någon annanstans där man tar emot mig. Om jag ändå tvekar så är det för att jag fortfarande tvivlar på din vän. Som Klams gamla avlagda är du naturligtvis någonting väldigt respektabelt i hans ögon. Och att få flytta in i ditt rum och äntligen få känna sig som en liten Klam själv, det smakar honom säkert. Ja, men det är också allt. Du själv betyder ingenting för honom. Tänk så, du förtalar honom. Det är gement av dig. Ja, det har du rätt i. Men varför förtalar jag honom? Du älskar honom inte. Det tror du bara. Bli dig själv. Ta dig samman. Det är ju inte regn och en tallriksslickare av samma slag som de där borta i stallet. Mindre robust. I det frist i rummet lägger honom i sängen, men med viss strängkammarfinulighet när det gäller att klara sig ur en knipa. Hade vi ändå rest vår väg utomlands? Strax vi möttes den där natten. Skulle vi kunna vara i trygghet nu någonstans? Alltid tillsammans. Din hand alltid så nära mig att jag kunde nå den. Hur väl behöver jag inte din närhet? Hur ensam är jag inte sen jag lärde känna dig när du var inte hos mig? Tro mig. Din närhet är den enda dröm jag drömmer. Den enda. Jeremias. Och en Jeremias i natthorta. Med din långfransiga sjal kring sig. Åh, Jeremias, min älskling. Så oförsiktigt av dig att gå upp. Du får inte gå upp. Kom nu så. Åh, vad det här lantmätan. Du får inte anstränga dig med att tala. Kom, kom. Herr lantmätan, förlåt att jag kom och störde. Men jag mår inte alls bra. Och det får vara min ursäkt. Jag tror att jag har feber. Jag måste få en kopp te, komma i svettning. Jag kommer ju hem i ditt te. Stöd dig på mig så går vi tillbaka. Ja. Följ med oss nu då, lantmätaren. Gör ett sjukt besök. Och säg samtidigt till Frida vad som återstår att säga. När två som är vana vid varandra ska skiljas åt, så har de naturligtvis så mycket att säga varandra att tredje man som dessutom ligger till sängs och väntar på det utlovade teet omöjligt kan fatta det. Men stig bara in. Jag ska hålla mig alldeles stilla. Nog, nog. Han har feber och vet inte vad han säger. Men följ inte med K, det ber jag dig. Förföljer mig K, varför förföljer du mig? Aldrig, aldrig kommer jag tillbaka till dig. Jag ryser när jag tänker på det. Går du tillbaka till dina jäntor. I blotta lintyget sitter de hos dig på ungsbänken, har jag hört sägas. Men någon kommer för att hämta dig i form av en väser de åt honom. Det är där du är hemma. Det är ju klart. Eftersom du så starkt dras dit. Nu är det fri. Det är ett härligt liv som väntar dig. Ja, det blir det. Lantmätaren följer verkligen inte med då. Lantmätaren? Hon föser honom med sig. Utan prut. Beskymtar en liten dörr där nere. Ännu lägre än dörrarna här. Inte bara Jeremias utan också Frida måste böja sig ner när de stiger in. Det verkar varmt och upplyst där inne. Och viskar övertalande. Och kärleksfullt. Det förstår sig. För att få honom i säng. Och stängs dörren. Gången är tom. Den har blivit lägre. Trängre. Här går nästan inte att andas. Är klockan? Vilket rum var det?
Gör ju detsamma. När han vaknar ringer han, när han vaknar ringer han, när han vaknar ringer han. När han vaknar. Men om jag vaknar. Radioteatern gav Slottet av Franz Kafka i översättning av Tage Aurell och i radioarrangemang av Herbert Grevenius. Personerna var Josef K., Keve Hjelm, Schwarzer, Göte Fyring, Värden på Brovärdshuset, Gunnar Olsson, Arthur, Manny Grynberger, Jeremias, Hans Stråth, Barnabas, en budbärare, Jan Harrison, Olga, Inga Langré, Värden på Herrenhof, Erik Berglund, Frida, Barbro Larsson, Värdinnan på Brovärdshuset, Gördis Pettersson, kommunalordföranden Stig Järrel, läraren Einar Axelsson, Momus Tord Ståhl och som Amalia hörde vi Helena Brodin. Lennart Fahlén var tekniker och Olof Lindbom inspicient och Eddie Stenberg svarade för regin i den här föreställningen som var från 1961.